That's big man. Nej, men du håller på hela tiden. Varför skulle jag titta på dig? Jag håller på bara... Alltså hela tiden. Got him. Så jag köpte skorna, men jag får inte en kartong. Varför vet jag inte, jag vill ha min jävla kartong. Min sko. Ge skokartong. Nej, det fungerar inte. Jag ska ha pengar, så jag ska gå ut och ta ut pengarna. För jag vill ha min smoothie. Okej, den är rosa.